Hallå och hej och hjärtligt välkomna till Grilla med Kikkoman. Jag heter Adi Matsek och är dubbel världsmästare i grillning. Och idag ska vi grilla kycklingklubbor. Perfekta som snacks eller fingermat som får era gäster på gott humör. Kikkoman sojasås ger våra kycklingklubbor en rik smak och dessutom en perfekt brun nyans. Det bästa är att låta kycklingklubborna dra sig i marinaden i några timmar eller till och med över natten så att marinaden verkligen hinner tränga in. Köttet på kycklingklubborna ska bokstavligen rinna av benet. Välj därför hellre en längre tillagningstid och temperatur på 180-200 grader. Till slut strör vi lite sesamfrön över klubborna. Det ger ett fantastiskt utseende, samt givetvis också den bästa smaken för era gäster.